Hejsan allesammans och välkomna till fortsättningen av min nya serie random server! Eh, eller ja, och den är en serie som serie där jag joinar server som har mindre än hundra spelare inne på sig. Och eh, de här serverna som jag joinar i den här serien är server som ni har skickat in. Så det är ni att jag ska göra en server, så... Bara kommentera IPn, men tänk på att servern ska ha mindre än hundra spelare inne på sig. Och det är bara för att jag Ja, jag tycker det är skönt när det inte är så mycket spam i chatten, den som spammar sen jag in på plotter. Liksom, jag gillar den känslan när man liksom kan andas ut och ta det lugnt, och man behöver inte sitta liksom bara Åh vad ser de i chatten? Åh och, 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 vad mycket spelare där Oj, vad, ja. Liksom, ni förstår liksom, det, där, där, varje gång jag gör en publik server, så blir det lite, eller publik, en stor server, så blir det lite så här stress. Ja. ja. Och det, det kanske är bara jag som tänker så och känner så, men på något sätt känner jag någon stressfaktor när jag ordnar större server Så att det är därför jag, jag numera börjar syns till på lite mindre servrar. Så om ni ser mig, bli inte rädda. Jag är, jag är vanlig. Jag, jag är normala pingning. Jag har inte försvunnit till någon annan kropp. Utan jag, jag har bara ändrat lite syn på server bara. Det är lugnt. Helt enkelt. Och det är också Därför det inte kommer upp så många videos här också, för jag inte har inte så många servrar och ja, jag har inte så mycket att spela in. Men nu, när jag kommit på den här serien, så kommer jag mer att spela in. Men nu, nu tar vi och kollar in den här staden, så vi börjar här, här är span. Och jag är med i staden United Kingdom. Och IPen här serien, kommer också finnas i beskrivningen, eller så bara pausar nu och skriva den den IPen som står högst uppe. Pausa nu. Ni får fem sekunder på er från med nu. Ja nu har det gått 5 sekunder. Och eh, eh, nu ska vi tänka enkelt kolla på staden. Här har vi reglerna. Regel 1. Man får inte bygga slash paja utanför staden. Reg regel 2. Om ni ska lämna staden, ta era saker först. Regel 3. Man får inte paja plotgränsen utan tillåtelse. Regel 4. Tjata inte om rankor i staden. Regel 5. Plotter per invånare. Två plotter per invånare. Regel 6. Inga byggnader högre än Y-värde 100. Regel 7. Missbruka inte slash TC. Vad är Slash TC? Ah! Vad är Slash TC? Ah, oh, nice ändå! Jaha, men hur går ut? General... Ah, skit jag, <laughs> jag vet inte vad det här betyder, men det är väl antagligen olika chattar. <laughs> eh, all I alla fall, eh, Men du ska vi kolla byggnader. Så... Och ifall ni vill skicka in en server, det behöver inte vara... Eh, tawny Utan eh, de två första råkar råkade bli tawny Men i alla fall! Eh, så nu kollar vi runt här. Här har vi något litet medieval. Något med divelaktigt. Det är många med hus i den här staden. Oh! Danke, bitte! Om ja, man nu... Ja, vi hoppas att han kan tyska. Uh, här har vi helt enkelt ett hus. Bubbas och aj, julias hus. Kisthus, så du visst. Så, jag, jag har inte promiss att gå in här, men ja. I alla fall. Här har vi 'Välkommen till United Kingdom' Ah, det här är nog gamla spanen. Coolt! Nice! Då, de har typ kvar den då. Det, det är faktiskt coolt att ha det. Uh, ursäkta, jag har lite hicka typ. Det ja, är ändå coolt att ha kvar några span tycker jag. Som ett litet... Uh, vet, vad kallar man det? Som ett litet minne. nej är något hus också. det Starts, oh, det måste vi ändå kolla. Det blir roligt. Uh, kom gärna in och uh, shoppa. Okay. Dirt, cobblestone och Redwood Log Man Åh oh, nice nu kan vi köpa mycket Jag vi köper lite Dirt? Ska vi köpa lite Dirt? Vi vill bara köper Nu fick vi sex fyra dirt, Det är, det är mycket Jag behöver Dirt liksom Dirt är viktigt att ha Om man ska bygga med <laughs> Nej men Nu ska vi kolla här Här står det Strumpischoppen, Jag antar väl att det är Strumpanus öppnar inom kort. Men vi börjar Här härifrån till dit sen så kör vi så. Här har vi 200, hundar, som sitter här ute och antagligen har blivit utkastade för att de har pissat på mattan. Eh, här inne bor någon. <här> Strumpano eh, dansar. <här> och eh, ja, vad kan, vad kan man säga om det här huset? Det var snyggt. Och eh, jag, jag gillar formen på det, att det inte är fyrkantigt utan det är lite rundade kanter och lite vad kan man kalla det? Utputtningar och grejer, det är snyggt! Och de här flaggorna gillade jag faktiskt Gärels kungliga slott Man får inte ta bort det Nej! Nej! Fan, du tråkar jag högerklicka där! Nej, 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 ja ja, jag kommer eh, ju natt natt. Så vi får vara lite snälla <laughs> eh, Här har vi någon shopp som heter... Nej, inget. ingen... Klotthet, är inte shop Jag börjar bli trött själv så det är lugnt Nu skriver någon, ja Vi uh, kan se här Och det här är åkt något sorts uh, medieval Snyggt det här vet Jag vet inte riktigt vad det är Det är någon som har haft Är du den riktiga? I am the real one From the skies Eller skriver man så? Skies? Uh. Jag hoppas jag sa det rätt. <laughs> yes. Uh, här har vi någon som har byggt något jag, spe jag spelar in. Så du kommer antagligen kunna detta på lite <laughs> imorgon. Ja, men bra stavat! Imorgon. I alla fall, här har vi ett hus uh, som är lite, lite schack, schack, schackigt. Sen här har vi fyra kossor, fem, sex, en, två, tre, fyr, fem kossor. I och sen ett medivelhus. Det här medivelhuset ser exakt ut som det medivelhuset som, som vi kollade på innan. Det här! Det här är snyggt! Uh, ja, jag kommer kolla igenom hela i, i videon. Uh, här har vi ett riktigt snyggt hus, jag älskar när man blandar Typ spruce Med logs. Alltså, och, och särskilt med med bricks Det tycker jag är skönt, eller snyggt Skönt för ögat, en fröjd för ögat Här har vi ett ägg Kan vi kasta det? Oj! Kastar jag? Oj! Hej Pelle! Här har vi två som skissar skärten. Och typ står och kollar på vete eller nåt han, han har väl en vetefetish eller nåt uh, Här <laughs> har vi jag vet inte vad man kan kalla det här Det är, det är något hemmabygge typ, fast det är ändå något med divel eller stimpunk grej oh. Wow Det här kallar jag för en snygg fyr Vad ja, det hette fyren också Det här är byggt av strumpano uh, och uh, det, uh, Jag älskar det här Kolla utsikten här uppe ja uh, Slash yes Kolla utsikten Här har vi jätte, det var jättemånga hus här Hej hej hey. Shit många hus Han kanske visa mig till hans hus nu Vi följer han Kan jag sätta ett betyg på hans hus också? Då kan han bli glad Eller så blir han jätteledsen <laughs> Vi får se <laughs> Nej Jag tycker att alla hus är snygga för alla har ju, är det där ditt hus? Wow! Holy fuck! Oh. Skojar du med mig eller? What?! Okej! Okay. Uh, nu var... Oj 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 byggde bara något sånt Alltså det här ser ut som att du har byggt på flera år! Shit! Vilket hus! Holy shit! Wow! Ja oh, du! Det här, det här huset! Och du har byggt det snabbt! Då kan vi tänka oss ett hus som du bygger riktigt smäcksikt. Oj, nu fick man inte använda sånt. Men det här var riktigt snyggt. Vi måste nästan titta in. Ja, antagligen har han inte inrett den Men vi kan titta in liksom om jag formen. Och shit vad nice! Det här ska bli riktigt roligt att se färdigt sen. <laughs> Faktiskt. Och vill du se det här huset färdigt eller se det rent av så... Uh, Joynas staden, uh, vad heter den? Uh, den heter United Kingdom uh, Slash T United Kingdom. Eller om du nu behöver du bli invitad, det vet jag inte. Men annars är du bara att fråga den här Stumpano så kan han invita dig antagligen. Uh, och uh, jag vill också säga att det är jävligt bra personal i den här staden. De är trevliga, de är... Ja, support och allting, den här staden är underbar och ni säger liksom varenda hus är snyggt, liksom, ja, på sina sätt. Vill ha, vill ha mera yta att bygga på. Skriv inte till Sumpano nu eller skriv inte till mig? Det är förbannat snyggt för att vara på sådan liten yta. Men nu måste vi röra lite på oss eh, för att min video i minimum är 10 minuter och maximum är 15 minuter. Så att eh, jag är ledsen mannen men eh, ditt hus får lätt 10 av 10. Men jag måste, här är min plott Men jag måste eh, kolla runt lite. För att jag har bara fyra minuter på mig nu. Så att eh, det var ett riktigt snyggt hus. Men nu fortsätter vi med här rundvandringen. Här har vi en shop som är av Kris. Antagligen Christian eller något. Och man kan öppna. Det var låst. Och här var det kister Nice. Vi får stänga för oss om oss så att vi inte hinner jorda här kniven här. Nej då gick det inte öppna men vi ser ju att det är Svasim Swas som äger den här shoppen Swasims Crib. Det är nice. Här har vi typ McDonalds. Tänk såhär också. Hallå! Nej men, den här bron tyckte jag var cool. Åh oh, det där var också snyggt. Jäklar vad snyggt det var med den här skuggan! Wow, det var också... Lolla så... Alltså... Ja, oh, alltså jag... jag kan... Det där är ju liksom... Bygga så här snyggt som... Många av de här husen är ju bara en dröm. Det, det är bara något jag kan drömma om. Jag man bygga sådär, skulle jag bygga byggt sådär. Alltså då, det, det skulle ta mig ett år i så fall och skulle ha haft en ritning som var liksom, ja Alltså de här Ja vet, Här var kissekisser, kissekatter heter det kanske ja, var Bamse Musse pig Musse Svenne Vad Skott Alltså var Musse pigga och Musse ja, Mjau Mjau Ja ja, men det, jag tror det var alla hus och sen för någon av er som kollar bor i den här staden, be om ursäkt att de missat ditt hus, men jag har försökt att kolla på alla hus. Och så syns vi i nästa video. Glöm inte att kommentera en IP, så syns vi! Hejdå!